Hallå, Linda Hallberg här. Jag kommer ha en liten frågestund idag för att ni har väldigt mycket frågor till mig. Och då tänker jag börja med frågan. Hur många nagellack har du? Jag har skitmånga nagellack, men så kan jag inte säga. För jag vet faktiskt inte, jag har aldrig räknat dem. Om du undrar varför jag tittar ner så har jag min telefon här där jag har mina frågor. Jag har väldigt, väldigt mycket nagellack och jag använder definitivt inte alla. Men väldigt, väldigt många nagellack, säkert över 200-300 stycken. Hej Linda, jag funderar på hur du brukar göra när du sover borta en natt eller två, om du tar med dig all din hudvård, smink och så vidare. Sover jag borta en natt eller två så tar jag med mig det bara, alltså ofta när jag sover borta en natt eller två gör jag det på grund av att jag ska jobba, så då har jag med mig hela min frilansväska i alla fall. Och då så tar jag med mig kanske bara grundprodukter till mig själv, hudvårdsprodukter till mig själv. Och sen så är det någonting så att jag vill sminka mig. Jag sminkar mig väldigt sällan när jag jobbar. Jag använder bara bas och typ ögonbryn. Sen skulle jag vilja ha någonting annat så lånar jag från frilansväska. Men jag försöker ta med mig så lite som möjligt. Bara det absolut nödvändigaste. Vilka är dina favoritborsta till contouring, till kräm, contour och med puder? Jag brukar använda från Real Techniques de här två. Sen är jag så sjukt dålig på namn, men nu ska vi se. Contour brush och setting brush. Den här contour brush använder jag till liksom att skugga kindben. Och setting brush använder jag till att highlighta med. Sen så just det här med cream contour, det gör inte jag så mycket, för att jag tycker att, alltså personligen tycker jag det är så himla mycket smink och att jag tycker att man förändrar sitt ansikte för mycket. Alltså personligen så gillar jag att framhäva folks drag, inte att helt och hållet skulptera om ett ansikte. Jag tycker hellre att det, jag tycker det är mycket, mycket finare att vara naturlig och liksom framhäva de kindben och det man har istället för att liksom kontora sönder sitt ansikte. Så därför så använder inte jag alls cream contouring faktiskt. Utan jag kör med puder, för jag tycker det blir mycket, mycket naturligare och finare. Så där har ni den frågan. Vissa hatar mig säkert nu för att jag sa det här, men det är så jag ser på det. Jag tycker att det är mycket, mycket finare med en lättare bas där man ser att huden verkligen är hud och inte bara en massa smink. Hur gör man en snygg och enkel vinge med eyeliner? Alltså, det jag tycker, jag tror jag har sagt det här i en frågestund innan, men det tåls att tas upp igen. Öva innan ni går och lägger er varje kväll. Lägg en eyeliner, blir det fel så är det bara att tvätta bort det igen. Men då har ni i alla fall övat på det. Och sen så har jag faktiskt tutorials på hur man gör eyeliners också. Kika på dem så kanske ni får lite tips. Linda, jag köpte contourpaletten från Anastasia, men nu har mittenfärgen i undre raden tagit slut. Kan man byta dessa och köpa påfyllning? Ja, det kan man. Du kan på Anastasias hemsida köpa påfyllning till alla färger, så slipper du köpa en helt ny palett. Skitsmart. Hej Linda, jag undrar om du har tips på ett fint rouge från något av budgetmärkena? Ja, jag har faktiskt fått en ny favorit här. Nu ska vi se var den är någonstans. Så, här har vi den. Den kommer från Isadora och den heter Perfect Peach. Den tycker jag är väldigt, väldigt fin och ger en fin liksom naturlig lyster till ansiktet. Jag har den på mig nu. Perfekt till våren och sommaren, bara för att få lite så här schyssta rosiga kinder. Så den skulle jag vilja tipsa om, för den är väldigt, väldigt, väldigt fin. Hej Linda. Nu ska vi se här. Hur kommer man dit du är som makeupartist? Vad ska jag svara på det? Alltså, jag har inte haft speciellt vassa armbågar, om man säger så. Jag har alltid varit väldigt dålig på att ta för mig, utan jag är en sån där som låter saker och ting komma till mig, för att jag kan vara lite lat ibland. Men då är jag också ett bra exempel, för att man behöver inte ha vassa armbågar för att
ta sig framåt här i livet, utan jag har alltid varit väldigt ödmjuk, varit mig själv och liksom kört min grej. Man ska vara noga med att berätta vad man är bra på, till exempel. Fråga någon dig så här: vad vill du göra liksom med din makeup-artistutbildning? Vad vill komma? Då är det ingen som vill jobba med dig om du säger: nja, jag vet inte riktigt, jag kanske vill göra det här och det här. Utan säg exakt vad det är du vill göra, för då blir folk såhär: ah, hon vet vad hon vill, skitbra, då tar vi henne. Så det är väldigt, väldigt viktigt att du tror på dig själv, att du vet vad du vill. Du kör ditt eget race, du hittar din grej liksom. Och sen så viktigt, som jag också sagt innan, bygga upp ett stort kontaktnät. Du kanske får jobba mycket gratis. Jag jobbar också jättemycket gratis fortfarande, bara för att vissa av de här jobben kanske ger mig någonting tillbaka. Jag får nya kontakter och de får nya kontakter och så vidare. Man ger och tar och hjälper varandra lite grann. Och sen så, tyvärr så är det så, jag vill inte säga det egentligen, men det kan vara bra att flytta till en större stad, för att jag kommer från Sölvesborg, där finns det ingen marknad för makeup-artister överhuvudtaget. Sen flyttade jag till Linköping, tyckte det var ganska okej där, men sen började det bli så att jag fick åka till Stockholm en gång i veckan, bara för att det fanns inga jobb i Linköping heller, om man inte vill jobba för liksom en lokal matvarubutik och liksom fota folk till deras reklamkampanjer. Så vill man jobba med mode och sånt, så är de större städerna, alltså Stockholm, ja, egentligen bara Stockholm här i Sverige som funkar ordentligt om man inte vill flytta utomlands. Ja. Så det skulle jag vilja säga. Vilka är dina favoritparfymer just nu? Det är YSL's Black Opium, den tycker jag är fantastisk. Victor Rolf Flower Bomb Extreme, den som är mörklila. Sen är det Neroli från Yves Rocher. Det är Nerolia Portofino från Tom Ford. Och sen är det, nu vet inte jag vad den heter, den här Fancy Love från Jessica Simpson, den tycker jag är jättetrevlig. Så det är väl de, tror jag, som är mina favoriter just nu. Jag ändrar hela tiden, men det är väl de som är favoriterna just nu, tror jag. Hur ska man sminka sig om man är riktigt, riktigt ljus eller riktigt, riktigt mörk om man inte hittar foundations? Mitt smartaste tips till er som är riktigt, riktigt ljusa, det är att köpa en vit foundation. Och det finns hos vissa märken faktiskt. Att du köper en helt vit foundation. Jag vet att Ella Maska har till exempel, finns inte i Sverige men finns att köpa på nätet. Och lika så om du är väldigt, väldigt mörk i hyn, att du kan köpa en svart foundation. Som du liksom blandar i en mörkbrun foundation, eller du blandar i en väldigt ljus foundation, så att du får den här riktigt, riktigt perfekta tonen just för ditt ansikte. För att ibland så finns det inte alla toner som man letar efter, så att en vit foundation, en svart foundation är jättebra att ha. Och jobbar du som makeup-artist, så är det världens bästa grej att ha, så slipper du liksom att blanda en miljon olika nyanser. Så svart och vit, hur bra som helst. Och bara man lär sig att blanda lite grann, så är det inga problem. Det är faktiskt väldigt, väldigt, väldigt bra. Var får du all inspiration ifrån när det gäller din nagelstil? Jag går ju till en tjej som heter Frida, som jag brukar göra mina naglar. Och emellan hennes besök så, när naglarna börjar växa ut lite grann, så målar jag egentligen bara mina naglar i diverse olika färger och mönster. Var jag får inspirationen ifrån? Jag kollar på Instagram, jag kollar på Google, jag kollar i tidningar, lite allt möjligt. Och sen ibland så kommer jag på lite egna grejer som jag gör. Nu är de jättekul, men nu är de blå liksom. Så det är väl det egentligen. Men alltså, kolla jättemycket på Instagram eller YouTube, och ja, YouTube också för den delen. Så hittar ni hur mycket som helst. Det finns hur mycket inspiration som helst därifrån. Är kokosolja bra för huden? Ja, det skulle jag vilja säga. Kokosolja är tydligen bra för väldigt mycket. När jag var i Costa Rica så berättade vi hade en liten guide där som berättade att kokosolja kan du ha till i princip vad som helst. Du kan ju äta det, du kan steka det, du kan ha det i håret, i ansiktet, på kroppen. Ja, you name it. Det är en sån här grej som funkar till allt, och det är väldigt, väldigt nyttigt.
Så det kan du absolut ha på kroppen. Ja, det var väl de frågorna för idag. Ställ jättegärna fler frågor i kommentarsfältet, så kan jag ju svara på dem till nästa frågestund. Så får ni ha det så jättebra så länge. Så syns vi nästa vecka. Ha det så bra. Hej då!